Jag dricker kaffe i pausen. Jag dricker inte kaffe i pausen. I pausen dricker jag kaffe. I pausen dricker jag inte kaffe. Kaffe dricker jag i pausen. Kaffe dricker jag inte i pausen. Fråga. Dricker du kaffe i pausen? Dricker du inte kaffe i pausen? Jag ska äta klockan 8. Äta 8. Jag ska äta klockan 8.